Stadens hjältar. Här är Ragge Raggarbil. Ragge gillar att köra snabbt och trixa. Gick det bra, Ragge? Ja då. Ja, okej. Hej, Ragge. Du måste köra mer försiktigt, annars kan det ske en olycka. Vilket bra tips, Palle. Det ska jag komma ihåg från och med nu. Mm. Vad ska du göra nu, Ragge? Shh, Bärra bärningsbil. Jag ska bara skämta med honom. Jag hoppas bara inte Bärra blir arg eller rädd. Nej, inte Bärra, inte. Oh, oh, vad är det som pågår? Ja, är det bara du, Ragge? Din skojare. Det är alltid kul att driva med dig, Bärra. Du är en god vän. Ragge gillar att leka med sin vän Jullan. Hej Jullan, vill du resa? Nej, jag leker hellre med de söta katterna. Okej, det gör vi Jullan. Katter är också kul. Ragge gillar inte bara att köra fort och skoja. Han är också snäll och mjuk.